Er hat euch Spälte, da denk an. Die Emi zusammen wird das Rest zum Jahr. Ja, es ist ein Trott, hans Gnell, so ja da. Har ja noch fest, lit vor Gang, helt privat. So stopper han dem mit sin Chat. I morse kändes min säng extra mjuk. Jag kände på mig att jag var nog sjuk. Men se, det gillade ej min kamrat. Han började genast med sitt tjat. Jag hörde skärp dig, ta och tänk om. Skärp dig, är allt jag hör. Skärp dig själv du, din sabotör. Hur länge ska han få fortsätta sig? Kan ingen hejda hans framfart med mig? Så tar han koll på det med tjat. Jag hörde skärp dig, ta och tänk om. Har jag ställt träff med en kille någon gång, så har det slutat med buller och bång. Jag står där ensam både ilsken och flat, för avskedskyssen bröt av tjat. Jag hörde skärp dig, ta och tänk om. Nu är jag nere på riktigt i pär. Och jag är dörrädd fast jag är så kär. Jag lägger av allt och hoppar i spat, om han förstör det här med tjat. Skärp dig, är allt jag hör. Skärp dig själv du, din sabotör. Hej Mr. Samvete, ta nu reson. För Per är sur som den värsta citron. Det måste bli som vi själva vill ha. Nu nonchar jag ditt dumma tjat. Tänk äntligen så fick han nog.